ut på något sätt. Det här är bara början när vi får säga. Jag vet inte att vi ska säga hej först. Jag vet inte. Vi vill avsluta konserten så som vi alltid gör. Med denna fina, fina hälsning som betyder så mycket och som är så full av kärlek och glädje. Och egentligen ska det vara här nere vid pattarna, men det ser bra ut härifrån när ni har den här uppe så också. Det gillar vi. Och ja, de flesta av er kan detta, om inte annat får ni gå hem och plugga. När vi tillsammans säger live long and prosper. Tusen tack. Det är också som så att... Vad är de? Vi tror det här hade inte varit möjligt. Vänta lite. Vi saknar lite människor här uppe. Som vi gärna skulle vilja se på scenen. Men vi, antingen så är de jättefulla. Ja. Under tiden som vi väntar på våra gäster. Så har vi fått en present här jag ska läsa. With love from your oldest friends, Magnus och Johan. Yeah. Vad är dina kompisar? Någon har däckat på tur. Där har vi en till! Och så saknar vi bara en till. Var är han, fyllegrisen? Det har inte varit möjligt att göra dessa 25 år utan en massa andra människor. Till exempel Mr. Johan Billing! Alias Plasteroid! Han fick ju sparken 1998 tror jag det var. Av ett enda skäl. Och de har han på sig ikväll och det är en sandaler! Det var jävligt förbjudet med sandaler ombord på vår brygga, det tycker jag var förjävligt. En annan som har betytt oerhört mycket under alla dessa år är naturligtvis Mr. Krall E! Han var den senaste som lämnade bryggan, han var den första som inte fick sparken. Ja, eller hur? Eller någonting, eller det fick han kanske. Jag fick ju inte sluta ju. Nej, så var det ju. Och också naturligtvis en ovärderlig själ under alla dessa år. Men det var tur jag gjorde, för annars hade jag inte haft den där ögonstenen att titta på. Ögonstenen, så att man kan tycka att det här, ja, det är Alexander med vänner. Men har man hållit på 25 år så byter man ut folk. Och en av dem som också har fått sparken, eller han säger själv att han slutade frivilligt. Vi ska prata om det sen på efterfesten. Men som var med och grundade det hela och naturligtvis är oerhört viktigt, det är ju Captain Eddie B. Kerr! Det är Eddie som har skrivit alla de bra låtarna i sport. Tack! Och då kör vi Dansande man. Nej, det var inte. Jag får hitta lite öl här, för att sno lite av någon gäst här kanske. Nej, det var ingenting där. Ingenting där heller. Vad fan? Det är för snåla gäster som dricker upp sina öl. Nej, vänta, jag har fixat det. Jag har lite här. Förlåt, jag ska bara säga en sak. Det ser jävligt trevligt ut, men jag tycker Spock suger. Nej, det gör jag inte. Jag älskar dem. En lite kul grej med Eddie är att redan sedan slutar så har han bett oss att sluta nu. Vi tänkte nu skulle vi också sluta lägga av här, men det ser så trångt ut. Men vi vill bara testa igen om ni fixar det här en gång till grejen, så låtsas vi om det, vi simulerar det. Är ni okej? Testa det då! Okej, vi fixar det! Tusen tack! Det har inte varit möjligt att hålla på i 25 år.
utan dessa underbara gentlemän naturligtvis. Men ännu mer hade det inte varit möjligt att göra det utan er. Det är tycker jag viktigt. Så det är oss en ära. Tusen tack. Det känns så konstigt. Jag är ganska glad att det finns en sån stor fet beamer på mig idag. Super trooper, let you gonna find me. För att slippa... Nej, det är en bra. För att slipper se. För det här är som att spela i mitt vardagsrum. Jag känner hälften av hela min familj här. Och man, alla, alltså det är helt konstigt. Så jag är glad att jag på ett sätt slipper se det. För det är skitjobbigt annars. Med det sagt så ska vi bara avsluta på det bästa sättet vi vet. Med lite Hadley spoken roll. Tjatande om alkohol. De säger att det är något som vi inte tål. Men det är mitt. Det är mitt till som själv är fan. Ja, jag vet. Om våra lever slutar att fungera, åker vi till USA och får den opererad. Ja! Med vad brännfilt. Med vad brännfilt. Och bara stå och med vad brännfilt. Och med vad brännfilt. Och vi svimmar när vi dansar. Vi går tillsammans med vår brännvin. När fredag kommer supervitt som jävla skit. Och när vi börjar spya då är festen fin. För brännvin rensar våra organ. Och när de svimmar och tappar sansen, ja då betalar socialen ambulansen. Ja det är sant det. Med vår brännvin. Med vår brännvin. Kom igen med mera brännvin. Om vi röker kula av. Kom vi dra till sten och grav. Mera brännvin. Fantastiska stor ära och glädje att ha er här. Underbart. Nu, the Kodak moment. Men var är fint? Nej, han kunde inte komma. Nu jävlar, nu ska man hålla en rätt. Fyllegris. Ja. Tusen tack för 25 år. Vi ses i 25 år till. Puss på er.